28 är matte 2a, matte 2b, matte 2b ser vux, 24 11. Ett företag gör ett år en vinst på 8,75 gånger 10 på till 9 kronor. Året därpå ökade vinsten med 25%. Hur stor blev vinsten då? Ja, de har inte skrivit om vi ska ha den i utan potenser eller. Ja, men jag gör det ändå bägge två. Vad ska man göra? Hur börjar man? Ökade betyder att det blir positiv, inte negativ. Så det betyder från 100% och ökade 25%. Så det måste vara 125%. Så förändringsfaktor brukar jag skriva FF. Så 100% plus 25%. Så får jag 125%. Eller i decimalform så blir det 1,25. Och det betyder att vi kan multiplicera förra årets med det året då, det här året. Så har vi 8,75 gånger 10 upphöjt till 9, multiplicerar med 1,25. Ska bara ta fram min räknare så ni ser det. Min räknare säger så har vi Excel. Så 10, vad sa vi nu? 8,75 gånger 1,25. Så oj, det ska vara punkt 10. Den kan inte läsa. 10,9375. Så såg vi där. Vi kan gå tillbaka. Vad fick vi? En gång till. 10,9375. 10,9375. Gånger 10 upphöjt till 9 naturligtvis. Vi har fortfarande där. Men om man skriver i grundpotensform, det får man inte skriva med mer än 10, så kan man skriva så här. 1,09 istället, så flyttar man den här tecken där. 1,09 gånger 10, och vi har flyttat till vänster, så vi måste öka med en gång bara. Så vi måste flytta den med öka exponenten 1. På grund av vi har flyttat den. Vad hände då om vi skulle skriva den utan potensform? Så har vi flyttat kommatecken nu. Så har vi 09375. Så har vi flyttat 1, 2, 3, 4. Men jag ska flytta den här nu då. 1, 2, 3, 4. Så har jag 5 nollor till. Så blir det. Men jag delar upp bara den. Så har vi 10 miljarder. Ungefär 11 miljarder då. Från 8,75 miljarder till 10, ungefär 11 miljarder.